Hej på er allihopa! Nu tänker ni säkert att varför ser vi henne på YouTube på måndag? Och det är så att igår när jag skulle ladda upp min video som jag hade tänkt ladda upp, jag hade redigerat den och jag hade fixat den och allting. Det var inga konstigheter. Sen när jag skulle ladda upp den så stod det att det inte funkade. Det var någon videoredigeringsfel. Så då laddade jag upp istället denna video nu på måndag. Och det här är en helt annan video än vad jag skulle lägga upp igår egentligen. Men jag hoppas att den videon som jag skulle lägga upp igår kommer någon annan dag. För att jag vill verkligen visa den för er. Men idag så ska jag göra en Get Ready With Me på min everyday makeup routine. Och det här är det jag gör typ varje dag. Ibland har jag ingen smink alls om jag bara ska vara hemma och sånt. Men det här är det jag brukar på mig när jag bara liksom en vardag helt enkelt. Så fortsätt kolla.
delicacy of the world.